Hej allihopa, Johan heter jag. Takboxspecialisten.com. Idag är jag hämtar brorsans Passat på väg till lokalen för att visa en av Thules takboxar på den bilen. Det är en av de mest vanligaste leasingbilar och privata bilar ute på marknaden. Så då tänkte jag det är läge att visa och ge lite tips och råd om hur det ser ut. För vi får jättemycket förfrågningar. Och vad var inte bättre än att jag ringer vår grossist och frågar: du, kan inte ni prata med Thule om att skicka den här Thule XD Motion Alpin och ett snyggt, schysst takräcke och lågt till en Passat? Och de sa, inga problem. Vad kul! Så nu ska jag åka dit. Och jag hoppas att ni får nytta av de här videoserna. Och är det så, tyck till eller prenumerera ännu bättre. Så kommer jag göra mer videos. Ha det bra! Hej då! Sådär ja! Här har vi Motion XT Alpine, 460 liter. En låg och snygg box som jag nu ska presentera i dagens video. Och i den här så har jag packat den med lite diverse godheter, med lite väskor som jag ska visa hur mycket den rymmer, hur man spänner fast den. Till Passaten så tänkte jag, ja, vi monterar ett par Wingbar Edge Evo från Thule. Och som vanligt, ska vi köra? Då kör vi! Som vanligt i mina videos så brukar jag säga att man ska börja i någon sorts strukturform. Och då menar jag på att man delar upp det, att man öppnar och börjar kanske med, som det står på den här kartongen, 1. Då börjar jag med dem. Den här momentnyckeln kan vara bra att ha i bilen där bak i något sidofack eller någonting ifall man behöver fixa och dona med takräcket under färd så man inte står utan den om det skulle hända någonting. Och nummer 3. Och jag finner det alltid lättast att använda kniven till de här för det går så mycket snabbare. Det som skiljer sig mellan Wingbar Evo och Wingbar Edge Evo är att på Wingbar Evo så har de ingen lista eller någonting som du måste hålla på att trycka in, utan vi börjar helt enkelt med det här att vi splittar gummilisten och sätter pilarna mot riktlinje motorhuven, eller annars som ni ser som en flygplansvinge så sätter man dem åt den tjockare biten. Och försök få det rätt från början, för att de här, när de väl sitter sen, då blir de faktiskt lite halvknepiga att dra av. Och om ni måste dra av dem, så gör det försiktigt, för annars är risken att de går sönder. Och blir det någon liten hörna kvar här så med lite överstick så är det bara att ni klipper bort den. Så, då lägger vi undan dem så länge. Så lägger vi de här. Kan man ta från undersidan. Flytta av. Jag satt lite längre. Så.
Och som ni ser så gör jag allting i nummerordning lite. Lite så här, det sitter ju i ryggmärgen när man håller på. Nu hade jag inget smörjningsmedel, men som jag brukar rekommendera det är att man smörjer dem innan man trycker in. Och gör det någon gång då och då. Och speciellt innan säsongen för vintern. Och sen var det här med hur man trycker in nyckeln i med låscylindern i. Det är inte för hårt, utan tryck i. Så, vicka lite försiktigt. Och ni kanske sitter där och bara, ja, men det är så lätt för dig att göra allt, det är du som har gjort det många gånger. Absolut. Men om ni bara försiktigt in, och så får man känna efter, du vet, när den kommer in. Det är inte alltid den lider mig hela allt, många gånger. Som ni ser nu kärvar den lite. Ska vi se, då får man tålamod. Har jag det? Så ja. Och speciellt när man håller på och filmar också, så ska det absolut kärva någon gång. Speciellt. Så där. Då var det färdigt. Och nu, som i alla andra videor som jag säger, då kommer det med en instruktion. Så där. Jag kommer klippa in sen hur det ser ut. Men då var det som jag sa innan och har sagt, att man följer och kollar att man har fått samma nummer på alla grejer i lådan som på plåt. Bitarna, står det 011? Ja, det gör det på båda. Står det samma på gummit? Ja. Då är det bara att köra. Då kan ni sätta vad som helst på vilken fot som helst. Men ibland, ytterst sällan ibland, så skiljer sig det på vissa. Och då måste man ha heads up och kanske kolla om det man märker att oj, det passar inte. Gå då tillbaks till det här pappret och kolla att ni har monterat på rätt grejer. Då plockar jag alla varje här. Skruva på den här bara lite försiktigt. Börja med den stora plattan. Piggarna inåt. På med gummit. På med ytterplattan. Kolla var gängan sitter där. Skruva på lite försiktigt. Inte helt hållet, för att vi ska få den på bilen där sen. Sådär. Då gör vi en i taget där. Och den här är tjockare delen, så det här är höger sida. Ha gärna en av de här nycklarna på era hemmanycklar. För är det någonting man inte tappar ofta, så är det hemmanycklar. Och då säger någon alltid, ja, men jag har elektroniskt lås. Ja, men gör så, binyckeln då. Fäst fast den på binyckeln i någon hängare. För den är sällan man tappar bort. Är det någonting nummer ett försäljning hos oss, så är det borttappade nycklar. Och på tal om borttappade nycklar, Tula har skickat iväg en liten sån här nummer, vad ska man säga, nyckelnummers kom ihåg lapp. Och där ska ni skriva ner nyckelnumret som står på, jag vet inte om ni ser det där, låsnumret, nyckellåsnumret. Och då skriver ni ner det där. Jag skulle också passa på att fotografera, jag skulle även passa på att skriva ner det på kvittot. Så, då ska vi montera ihop det här. Då börjar vi med de här. Här sitter en liten sån här, vad ska man kalla det? En liten hållare som man måste trycka ner, som sen ska sitta här inuti. Det är lite som en säkerhetsgrej, så att inte den ska åka ur. Den kan vara lite knepig. Så då har jag kommit på med tiden att, jag vet inte om ni ser den åker ut, den där. Då brukar jag ta med den, har jag upptäckt. Så trycker jag ner den medan jag trycker mot magen. Så. Tryck ner. Så. Och så hör man, ska man höra ett klipp när man kör. Bara för det så gör jag väl inte det. Där. Så gör vi samma sak på den andra. Och nu tar det emot. Det kommer inte längre in. Och då pressar jag in den. Så. Så. Så ta det här lugnt. Nu händer lite av den här som jag berättade om innan i en tidigare video. Och det är att den här hoppar av. Och det är lite varför jag gillar Thules gamla system bättre än förr. Men de här är snyggare, tycker jag. De är lägre och de är snyggare. Så jag kan faktiskt stå ut med att den hoppar ur. Men det är lite varför jag rekommenderar att när ni går till bilen, vänd på den. Nu ramlar den också av det. Men det är ett smärre issue.
Tryck i. Så. Så. Och så använder vi magen. Våran största mage ska ju få vara bra för någonting. Så! Ta-ta! Och som jag glömde berätta innan, det var att det kommer olika rörlängder från Thule, det beror på vilken bil man har. Den här bilen, Passaten, har samma rörlängd på båda. Har en längre än den andra så ska den längre alltid sitta framåt, för det blir alltid bredare mot motorhuven och vindrutan. Jag glömde säga det, men då vet ni. Och den här är skjutbar. Så då börjar jag med att jag lägger på den. Och tjocka delen mot motorhuven. Det sitter ju pilar, så att bara riktning mot motorhuven. Så jag sätter den på ett ungefär. Så. Sen innan jag lägger upp den här på taket så brukar jag skjuta dem så långt in som möjligt. Och det är för att jag vet att takräckena kommer att hamna här. Och då slipper jag hålla på att den ska behöva slå den så här sen på takräcket när jag lyfter på den här på bilen. Och sen kommer jag bara visa er hur man drar den över, trycker ner och skruvar fast. Och innan jag slänger på den här på bilen. Jag säger ofta slänger på, jag menar lägger på den då, men det är ett uttryck jag har bara. Då passar jag på innan och sätter fast spännrämmarna. Men jag kommer inte att sätta fast dem riktigt ännu så här, för att jag ska ha i några väskor sen. Så, ordning och reda. Kanske lön på fredag. I den här så kommer det in en liten dekal. Och den visar att man har en takbox på bilen. Kanske inte behövs på Passaten då, för jag tror att den har ganska mycket frirum på alla garage nästan. Kanske är bra att sätta bredvid tändningslåset på SUV till exempel. Det är bra att veta, för då kanske man påminns att jag kanske inte ska köra ner i ett garage. Ett litet tips när man har börjat, det är att jag brukar alltid skruva upp de här snabbfästena innan jag slänger på den på bilen. Och det är för när jag väl har slängt på den sen så kan jag lägga dem direkt på själva takräcket. Då slipper man hålla på sen och skruva upp de här. Så, jag ska visa lite närmare snart. Och som ni ser så tog inte de emot, för att jag la dem så långt i mitten som möjligt. Och nu gjorde jag någonting, nu bar jag den här själv. Det är mycket för att jag inte har så mycket bärhjälp. Men det är alltid bra att vara två när man lyfter upp det. Nu lyfter jag och så lägger jag den här över. Smidigt. Och som jag sa innan, då lyfter jag på den här och så drar jag den så ner. Och så gör man samma sak med nästa. Och är det någonting som alla män gör innan man ens har hunnit få upp takboxen, det är att man öppnar den här. Jag brukar göra så här, jag slänger på takräcket, jag slänger på takboxen, sen tittar jag på ett ungefär. Nu kan jag vara ganska säker på att det här kommer inte ta i. Och med lite proffsighet, så bör det här vara nästa. Jag kanske bara behöver skjuta den. Ska vi testa? Spänning. Ja, det var ju mycket till godo. Så får man gå på sidan och skjuta lite. Så, och sen brukar jag dra den bakåt. Testa igen. Oj, oj, oj.
Bättre än så kan det inte bli. Då kör vi och spänner fast den. Så, här har vi momentnyckeln. Då passar vi på att skruva. Sen ser man till också att den här sitter fast i den lilla urgröpningen där. Och så skruvar ni tills ni känner att det är klick. Färdigt. Och är det så att bilen är smutsig och liknande, så torka givetvis av den här innan ni sätter på den här. Sen har vi en liten skruv här uppe med insexnyckel. Och då stoppar jag den i mitten. Och så skruvar jag den tills jag hör klicket. Så två skruvar totalt. Så. Vet inte om ni ser det, men den sitter där inne. Sen är det många som frågar mig när vi... Jag brukar till och med sätta fast den här också. Och det är att ja, men om den här sitter fast samt, alltså, på själva den här kåpan, så gör ingenting, för att den kommer att sitta ändå när vi har skruvat. Nu kommer inte den att göra det, utan den kommer att sitta precis bredvid. Men det är en vanlig fråga, så jag bara påpekar det. Den här brukar jag ha för vana att jag känner på. Och det är för att ibland när man är trött så kan man bara trycka i, och då kan man luras lite av att den här kanske inte blev riktigt ditsatt. Och det här är en väldigt dyr reservdel att köpa om man tappar bort. Och då tappar man bort också nyckeln, vilket gör att man måste börja om igen och köpa en ny nyckel, låssats etc. Så ha alltid för vana att känna på den här. Så sparar vi kanske lite pengar. Nu gör ni så på alla andra fötter. Så är vi klara att se hur den ser ut från sidan och börja slänga in lite väskor. Så där. Nu ska vi spänna fast trampfästena och öppna. Så jag vrider låset. Trycker mycket enkelt så ser ni att locket öppnas. Den visar också en röd liten flagga här, kan man säga. En röd indikator på att den är i öppet läge. Det är ett sjukt smidigt system som jag önskar att de hade kommit med mycket, mycket tidigare. Och den berättar lite för er att ni hör klicket. Att alla låspunkter här inne, tre stycken, är i korrekt. Och då kan man bara vrida och ta ut. Så. Vrid. Och boom. Och när den inte sitter fast så blir det lätt så här att... jag vill försöka få upp, ni ser. Hela lådan åker upp. Håll tag här under. I listen. Här. Och tryck upp. Så går det mycket, mycket smidigare. Ni hörde det där, klick. Det är inte riktiga klicket, utan det är bara haspen som sätter fast själva snabbfästen i den här skåran. Så låt inte luras av det, utan vänta på riktiga klicken. Ni kommer att höra snart. Där. Det räcker. Överdriv inte, utan det räcker. Och så bara fortsätter ni på resten av de här tre som är kvar, så ni klarar sen. Easy peasy. Så, det ser väl snyggt ut? Ja, det gör det. Det är snyggt. Nu ska jag visa hur det bara ser ut med väskorna, okej? Vrid. Dra. Två händer, inte för brett, inte för smått som en lite, ta lite vatten, utan hyfsat brett. Så. Nu ska vi ut och resa in med lite väskor. Slänger vi in Tulles nya väsksats här. Jättesnygga. De kanske är lite tillplattade, men jag har försökt lägga lite skum i dem så att man ser lite hur de ser ut. Sådär. Sådär. Och givetvis så får man i lite mer än det här, utan det här är bara för att visa hur mycket. Det får lätt, kanske två väskor till. Och så får man plats lite på sidan här också. Ska jag visa er också hur man spänner fast med spännrämmarna på ett säkert sätt. Det kommer med tre spännrämmar. Kan man, så skulle jag göra så att man tar och bara fäster fast. Har du en sån här sidoögla som du bär i bärhandtag, skulle jag använda mig av den så att du vet, ni ser att det går rakt över. Ta och sätta fast den här, så där, och sen förankra. Då sitter det säkert och stadigt. Så, då är vi redo. Då stänger vi låsen. Och det som är viktigt att poängtera är att en dubbelsidig box öppnas ju från två håll, dock en sida i taget, så en sida måste alltid vara låst. Jag får ofta frågan, går det att öppna med sollucka på?
Det är lite 50-50. Jag brukar säga, går det så går det. Det primära från Thule är ju att du kommer iväg med last. Inte att du ska kanske få upp det. Då får man kanske, jag vet att man har lite pilliga barn. Vad är det här för knapp? Vad är det här för knapp? Och så. Brukar inte vara några problem. Men jag skulle råda till att man kanske inte spänner fast den här. Utan man bara lägger på. Och så är man två stycken på varsin sida. Och så sätter man igång knappen. Och så får man se om den går. Så inte den här tjocka delen tar emot. Själva takboxen i sig tycker jag är väldigt elegant. Jag tycker takräckorna är sjukt snygga. Låga, och där har den faktiskt, jag är fortfarande inte vän med den där kitsatsen för att det är så många delar. Men över helheten så är den väldigt, jag ska säga, ser det lite space-aktigt ut. Jag kan tycka att det här ser ut som lite alien-ship, om ni vet vad jag menar. Men snygg design helt enkelt. Och lätt manövrera. Det är ju alltså easy peasy när man väl har förstått sig på det första gången. Speciellt de här snabbfästen och det här låset. Det är de ju unika med. Längdskidor kan du nästan få upp till 2,15 i den här boxen. Så den är perfekt för er som vill hålla på med har längdskidor och har långa skidor under och kan få i. Plus att den ligger så snyggt på bilen. Jag tänkte ta ut den här och visa hur den ser ut. Och berätta lite också om jag hör någonting inifrån, men det ska det inte göra, för Thules paket här nu är, det ska i princip vara ljudlöst. Så är det så att det låter någonting, eller man upplever när man har monterat, vilket är väldigt ofta, så är det 99% kunden som har kanske monterat lite för glömt gummilisten, eller det bildas ljudvisslingar, man har haft dem för tajt där så att den här ligger för nära här så att vinden får pressas inåt här och det bildas ljudvisslingar, kan vara allt möjligt, men ofta så är det det. I generellt så ska inte de avge sig något ljud överhuvudtaget nästan. Har man dock glastak så kan man uppleva att man uppe med ljud släpps ju lätt igenom glas. Så höj lite på stereo. Så, då kör vi där. Då har jag monterat takboxen på bilen och nu tänkte jag ut och köra lite och se om jag hör någonting, upplever någonting, vilka hastigheter. Jag tänkte köra ungefär 70-90 och se. Så, nu är jag uppe i 60 km i timmen, snart 70. Hör ingenting. Måste påpekas att jag har dock ingen sollucka. Men jag har på min andra bil, som är min andra bil, min bil. Så har jag ett panoramatak och ungefär liknande system. Jag hör inte ett smack nästan. Det är någon vissling hit och dit någon gång. Annars är det lugnt. Och då kan vi ta maxa bilen lite här nu. Nu har jag raksträcka. Nu är uppe 110. Och inte ett ljud. Vilken fröjd! Så här ser den ut, Thule XT Alpine, 360 liters. Visst är den snygg.